Hej och välkomna till det här lilla talet som jag tänkte hålla. Hör alla mig? Ja. What? Eller hur jag raderade internet utan att ens vara uppkopplad heter min föreläsning. Först bara, har ni haft det kul idag? Ja, har varit mycket skratt här? Va? Har ni inte skrattat? Men det här är det roligaste man kan göra. Lära sig om internet. Förstår ni var jag vill komma? Internet och digital delaktighet måste bli roligare. Och det ska jag prata om idag. Det började med för några år sedan så var jag ute och pratade och hade en föreläsning som jag kallade What? Som handlade om allt nytt som händer på nätet. En liten snabb guide i hur internet har utvecklats de senaste 10 åren. Vad som är hett och nytt och vad vanliga användare gör och var de är någonstans. Och den här var jag ute och föreläste om i hela landet. Och på varje ställe så fanns det säkert, jag ska inte säga halva, men kanske 30% av de som kom och tittade på mig. Trodde när de kom in och såg den här rubriken att det stod www-hat. Jaha, www-hatt, tänker du. Vet du vad? Jag trodde faktiskt i början när de sa att det fanns nya iPhone-hattar. Jag trodde de sa hattar. Och de pratade, har du sett den här nya iPhone-hatten? Så tänkte jag, det finns ju så himla många saker man kan ha till iPhone nu för tiden. Det finns säkert en hatt. Men sen var det någon som sa, har du sett att hela vår kokbok med 1000 recept finns som hatt? Då tänkte jag, nej, det är nog inte hatt. Det är nog något annat. Nej, men www-hat. Och då slog det mig att det är väldigt, väldigt många som tycker att det är jobbigt och tufft och tråkigt med internet och datorer och att vara på webben. Så därför så började jag fundera på hur kan man göra för att få med alla? Hur kan man göra för att få med även den som är mest skeptisk när det gäller att lära sig om nätet och webben. Och som ni hört idag så är det ju inte alls alla som är med, långt därifrån. Och vi kanske tror att vi vet vilka som är på internet och hur mycket. Och jag tycker att undersökningen idag visar ju att till exempel den här unga gruppen mellan, vad var det Linda, 19 och 18-35 lågutbildade har långt kvar. De måste vi ju jobba med, men hur? Hur gör vi? Så jag tänkte slå ett slag för mer humor, rent generellt i och för sig, men också när det gäller webben. Så tänkte jag också berätta lite hur jag har jobbat för digital gemenskap på många olika sätt. Och sen tror jag att ni ska ställa några frågor. Och är det så att ni har frågor nu medan jag pratar så går det jättebra att ställa dem när som helst. Hej och välkomna! Vi pratar om iPhone-hattar. Det senaste man kan ha på sig. Välkomna, välkomna. Jag ska ta lite vatten här. Jag sprang upp för alla trappor. Det är ju det sämsta, måste man ändå säga, med den här konferensen. Trapporna, eller hur? Annars finns det väl inget dåligt. Hur jag raderade internet utan att ens vara uppkopplad. Det är faktiskt ett skämt från en kollega, då säger jag, för att göra mig till. Eddie Izzard. Han är ju inte dugg, han har ingen aning om att jag finns. Men han sa det här, han pratade om att det finns två olika sätt att förhålla sig till ny teknik och till webben. Det ena är att man, ja men är som en hund mer eller mindre. Ja, vad kul! Ja, de är ju alltid så här, kasta ben, ja, vakna, ja! Har ni sett det här kedjemejlet som har gått runt? En hunds dagbok som går ut, ja, det ska inte fördjupa mig i det. Den andra typen är ju de som jag själv tillhörde i början. Som är så här, att nej, jag kan ingenting. Jag kan ingenting om internet, jag kan ingenting om datorer. Jag kan, trycker jag på fel knapp, då exploderar hela. Det vet man ju. Och då det är det som sa, just den gruppen kan ju vara så där att jag tänker raderade internet. Och jag var inte ens uppkopplad. Eller tänk om. Och jag kan fortfarande tänka det. Jag har en iPhone, jag har inte haft den så länge. När jag får upp den här rutan, får ni det också? Vill du stänga ner internet? Man blir livrädd. Vad folk skulle bli arga. Det där att man inte riktigt vet vad man gör, va, med ny teknik.
Det här, jag har ju träffat några av er här innan, så nu får inte ni säga var det här kommer ifrån. Det här är ett citat som jag hittade för några månader sedan och jag tycker det är så intressant. Nu kommer vi bli mer isolerade och inte vilja gå ut utan sitta hemma och prata istället för att träffa folk på riktigt. Och ett i har jag missat också, se. Vem var det som var stavningskontrollant här? Vad tror ni? Jo, det här är från DN 1883 och det handlar om när telefonen kom. Nu har jag ändrat språket förstås eftersom annars hade ni räknat ut att det här var 100 år gammalt. Vi har en inbyggd rädsla för att ge oss på nya saker som vi inte kan hantera eller ha kontroll över. Och så här har det varit med telefonen, det har varit som med tåget, det har varit som med tv. Några kanske gamla nog att komma ihåg bilen. Men alltså man har varit rädd. Man har hela tiden varit rädd för nya saker. Så det här är inte unikt och jag tror att rädslan är en stor del till att vi fortfarande har ett stort gäng som släpar efter när det gäller digital delaktighet. Den här bilden visar jag ibland när jag är ute och föreläser och så frågar jag hur många känner igen sig i det här. Ska vi fråga det här också? Hur många känner igen sig i det här? Räck upp en hand. Åh, vad modiga ni är. Jättebra. Första steget i detta 12-stegsmöte som vi har nu. Nej. Det är att erkänna att man faktiskt tycker det är läskigt, att man blir förbannad, att det är svårt, men att man vill lära sig i alla fall. Bara på det sättet kan vi lära ut till andra, få med andra, vare sig det är som pedagoger eller i vårt jobb eller i vårt vardagsliv helt enkelt. Det folk upplever när jag pratar med dem som är, nu pratar jag om den här gruppen rätt ofta, det är den här gruppen som inte kan någonting, som inte har mejl, som inte är intresserade. Och vad jag har gjort är att jag har frågat dem vad det är som känns läskigt. Och det folk tycker är läskigast, det är att det finns så himla mycket. Och hur mycket man än lär sig så kommer alltid mer. Och att om man inte vet vad som händer med det man skriver på nätet. Jag försöker illustrera det bara med en massa sociala medietjänster här som det pratas så väldigt mycket om. Och här har ju media en stor del därför att man rapporterar ofta om väldigt nya och heta saker. Och det är inte alltid att reportrarna, om jag ska vara ärlig, vet vad de skriver om ens en gång. Det gör att det blir så nytt och hett och tufft och käckt och snabbt. Men när man inte riktigt fattar hur det fungerar, vad man ska ha det till och vad man ska ha det till i långa loppet. Det andra är att många är skeptiska till att man sitter hemma med datorn. Och man menar att det gör att man blir mindre social på riktigt. Nu så vill jag egentligen inte säga att på riktigt är motsättning till nätet på nätet, eller hur? Jag vet inte om ni har pratat om det idag. För egentligen så är det så här att för mig som är uppkopplad dygnet runt, mer eller mindre, för att jag är störd. Nej, men för att jag jobbar med det här. Det är ju att jag... Det är ju på riktigt för mig. När jag har en konversation på Facebook så är det på riktigt. Man brukar ju prata om away from keyboard för att prata om ett möte där man inte har tangenter emellan sig. Å andra sidan sitter man ju med iPad också eller läsplattor. Då har man inte tangenter utan touch. Away from touch. Julia Scott heter en fantastisk IT-journalist. Hon sa, jag tror det är hon som det kommer därifrån. Hon har brukat säga att ses i köttet. Det låter ju fruktansvärt. Det låter lite perverst faktiskt. Och det kan ju bli det också om man är på det humöret. Men vad jag menar är att vi måste liksom allihopa börja se det på ett annorlunda sätt. Folk är rädda för att internet kommer ersätta köttet så att säga. Att träffas fysiskt. Och det kommer det aldrig göra. Och det brukar jag berätta. Då brukar jag berätta om den här Sweden Social Webcamp. Som är ett läger för folk som har träffats via sociala medier och som är lite extra intresserade av det. Som träffas på en ö i Blekinge skärgård, Kärö. Det är 400 pers. Träffas varje sommar och lär varandra nya saker men framförallt träffas. Jag kan säga att alla mina vänner som jag har träffat de två senaste åren har jag lärt känna via nätet. Det här är en sån sak jag brukar säga. Och så brukar jag prata om eller brukar jag dra upp hur viktigt det är att man faktiskt ser hur nätet inte bara är i datorer längre. Utan nätet är också i våra saker. Att bli med i den digitala liksom, gemenskapen handlar ju också om att faktiskt kunna åka buss. Ladda sitt busskort.
Webben kom ju mer och mer in i våran vardagsteknik. Så alla måste med just av den anledningen. En av anledningarna till att jag började jobba med det här, det var faktiskt att min egen mamma, jag upptäckte att hon inte, att hela hennes lön gick in på pappas konto. Hon är 62 år. Och jag undrar varför det var så. Hon är utbildad, hon jobbar som lärare. Hon är inte tekniskt fientlig så där i övrigt. Hon kan, hon är väldigt mycket på att tradera faktiskt. Hon är duktig på på Facebook kanske. Hon är duktig på den digitala delen, men hon gillade inte internetbanken. Och då är vi ju tillbaka lite på 50-talet. Hur kvinnorna var, hur var uppdelat då, va? Att mannen hade koll på hushållskassan och allting, och så fick hon en liten peng och så gjorde hon det hon behövde med inköp och sånt. Och då tänkte jag, hur kan det vara så här? Hur kan det vara så att min egen mamma inte ens är med på banan när det gäller internetbanker? Jo, det är för att hon är rädd för det digitala. Hon inte riktigt vet hur man ska börja och vad man ska göra. Och tänk om man trycker fel och alla sparpengar försvinner. Det här är fortfarande ett problem. Ni skrattar, ja. Men visst har man tänkt det någon gång? Det tänker jag i alla fall. Det är jag vill ju erkänna. Och jag ska berätta vad den här bilden är. Det här är ju liksom, ni har hört talas om kylskåp som är uppkopplade säkert. Och vågar man väger sig så går rakt upp på Facebook till exempel. Jo, men det kom förra året. Det är egentligen så att det går direkt till dietisten i tanken. Men så finns det några käcka typer som ser det som motivation att lägga ut sin vikt till allmän beskådan. För att känna sig motiverade att gå ner i vikt. Och de vågarna kom förra året, tror jag det var. Vad man inte vill då i framtiden är ju till exempel att den här vågen börjar kommunicera med kylskåpet. Så man kommer hem och så kan man inte öppna kylskåpet för man väger för mycket. Men det här är en fantastisk bänk, och det är inte just den här bänken jag har på bilden, för jag hittar ingen bild på den faktiskt. Men det här är en liten föraning om vad som komma skall, tror jag. Det här är en social mediebänk, kan man säga. Den finns sensorer i bänken. Den står på ett torg i Kista, tror jag, eller ska göra. Det finns flera olika bänkar som står på torget. De känner av hur många som sitter på bänkarna. Och om det är så att det sitter en person på en bänk och en annan person på en annan bänk, då glider de bänkarna sakta, sakta ihop. Och sen kan de då antingen kommunicera så här i köttet. Eller om de är lite blyga kan de, om de är uppkopplade, börja chatta på mobilen. Bredvid varann. Sakernas internet, har ni hört talas om det ordet? Ja. Sakernas internet. Och det handlar alltså om att internet finns i våra vardagssaker framöver. Och det kommer bli så smart. Jag träffade Christer Fuglesang igår. Ja. Vi delade ut Polhemspriset, som är Sveriges ingenjörers pris, och de fyllde 150 år. Och när jag frågade hur framtiden kommer att se ut om 150 år, Christer Fuglesang, då sa han att, ja, vad sa han, du var också med där, han sa att vi kommer bo i rymden, 30% kommer vara bebyggd. Ja, jag skrattade och sa, nej, det är inte sant. Jo, det trodde han. Framförallt månaderna runt Jupiter och Mars, var det så? Ja. Frågade om han hade kingat något ställe. Men det hade han inte. Men han trodde det skulle bli lika dyrt som Stockholms skärgård. Fast utan sjöutsikt då på Mars. Framtiden är här. Ja. Och vilka är det då egentligen? Och det har ni ju pratat om här redan. Förra året så slog ju russinbloggarna igenom. Och det säger jag med kärlek. Russinbloggarna är 65-plussare. 75-plussare som startar bloggar. Och skriver naturligtvis om vad som helst, om allt mellan himmel och jord. Det är ju inte bara 7 sorter små kakor, utan det är ju allt förstås. Politik, resor. Väldigt kul att de har hittat hit. Och de tycker det är fantastiskt roligt att skriva. De har ju massor, det vet man när man ringer mormor. Hon har minnen i oändlighet och bilder som ska dras fram varje gång. Kan man lära henne att lägga ut istället på webben? Vill man inte dela med hela världen så kan man dela med sin släkt att man har speciella inloggningar. Så det uppmuntrar jag alltid äldre som tjatar sönder mina öron. Starta en blogg, säger jag. En russinblogg säger jag inte då. Det säger jag bara så. Och sen är vi tillbaka till det här som vi pratar om
när internet slog igenom liksom 2005. Men vad händer med våra festbilder? Kommer de finnas överallt när vi söker jobb sen? Ja, det kommer de naturligtvis. Nej, men så farligt är det faktiskt inte. Det här är alltså Anders Borg. Nej, det är det inte. Vi ser det lite likt. När jag är ute och pratar med folk som är osäkra på om de ska ge sig in på Facebook, så är det också det vanligaste rädslan. Att man är rädd, vad händer med mina bilder? Vad händer med min information? Vad händer med mitt material? Och det värsta vi då som lär ut kan göra, det är att säga att det är helt okej, det är helt lugnt, du behöver inte vara orolig. För det är ju så att vi alla är nybörjare nu. Vi vet inte riktigt exakt vad som händer. Vi har inte riktigt exakt kontrollerat och vi har inga regler riktigt hur vi ska göra när det gäller personlig integritet på nätet. Så vi måste vara noga med vad vi lär ut. Vad man kan säga är att det fortfarande handlar om kommunikation. Det bästa sättet om det hamnar en sån här bild på Facebook, det är att höra av sig till personen och säga, kan ni ta bort den? Sen finns det ju en massa andra sätt också att, och att be folk och också göra påtryckningar om man vill att de ska ta bort någonting. Men för det första så ska man veta att det man lägger ut på nätet finns alltid på nätet. Och det gäller att folk är medvetna om det innan. Jag brukar ju ha tre saker som jag tänker på. Eftersom jag jobbar som komiker också så vill ju jag vara lite käck och rolig ibland. Men så är jag lite impulsiv och har lite snabbt i tangenterna. Så ibland så kommer saker som jag inte riktigt hade tänkt att jag skulle skriva. Men då tänker jag, vad hade svärmor sagt om hon läste? Vad hade min nästa chef sagt om hon läste? Och vad hade min pojkvän sagt? Klarar de tre, då är det okej. Och då är det liksom, det är inte just vad de säger, men ungefär den typen av. Mina barn tänker jag inte alls på. Så nej, ja. Nej, men de är så små. De fattar ingen. Vad sa du? En. Men allt finns ju kvar. Som sagt var. Det är det första. Och det andra är att det på nästan alla ställen då går att göra stängda grupper. Är man osäker och ny på nätet så kan man leka sig fram, börja det lilla, vara i ett stängt rum. Man behöver inte stå mitt bland alla och skrika ut sitt budskap. Det brukar jag tycka är viktigt att berätta för de som känns osäkra och rädda. Och sen den sista som jag alltid får höra. Ja, men jag har inte lust att höra vad folk lagar för mat. Det är bara skit. Vad skit i de här på webben. Om vi pratar om sociala medier nu då. Eftersom det är mycket det pratas om när man pratar om den digitala världen. Den här har jag ritat själv. Jag uppdaterar min status hela tiden. Vad skriver du? Att jag uppdaterar min status. Statushetsen, eller hur? I Stockholm, jag vet inte hur många är från Stockholm är det, Köpenhamn? Ja, det är rätt många. Ja, då ska jag. Stockholm är bra. Nej, men jag hade tänkt att säga. Annars brukar jag driva ner ut i landet och prata och berätta om just alla stockholmares förbläst för surdegsbröd. Ja, så jag har börjat baka surdegsbröd nu. Jag tycker det är jätteäckligt, men bara för att kunna skriva en statusrad. Att jag, samma när jag gör pannkakstårta till barnen, det är inte för barnens skull, utan för att jag ska kunna skriva det. Laga pannkakstårta till barnen igen, liksom, för att vara lite duktig. Nej, så är det inte naturligtvis. Det är samma sak där. Valmöjligheten, att man följer dem eller det, eller är på de forum man är intresserad av. Att det är så viktigt att man väljer själv när man väl är på webben. Ni ska få den här presentationen sen. I allt det jag gör, jag vet att många av er jobbar ju med på bibliotek, eller hur? Och jobbar med att lära ut som pedagoger. Har vi någon som känner så här, det här handlar inte alls om mig? Eller jag har ingenting med det här att göra? Reser upp och skäms. Nej. Så får ni gärna hojta så här, men jag då? Jag är ju proffs. Och, eller någonting. Ja. Jag skulle vilja ge två knep. Så här jobbar jag med när det gäller digital delaktighet på alla sätt jag kan. För det första, jag börjar på ruta ett. Jag förutsätter aldrig att någon kan allt om nätet. Det är för det är krångligt och svårt. Och det är mycket att hålla reda på. Och det är, ta mig fan om jag får vara så ful i munnen, en jäkla tekniksnobbism i Sverige som gör att av någon anledning så är det fult att säga att man inte hanterar teknik eller webb. Vilket som jag ser är den största orsaken till att alla inte är med. Det är fult att inte kunna. Och det är ju så märkligt, för när det gäller webben så är det svårt att kunna. Det är ingen som kan allt, inte ens Christer Fuglesang.
såg jag igår, kunde använda Facebook rätt. Alltså, vi kan inte vara expert på det här. En kan inte vara expert för allt. Det finns massa experter som kan mycket inom sitt område. Men det gör också att när vi pratar om det här så kan man aldrig förutsätta att alla kan allt. Jag gjorde en webbskola, Internet från grunden, som jag startade förra året, hos Lotta Bromé i P4 Extra. Kanske de som har hört den. Och den handlar om internet från grunden, helt enkelt. Och då fick jag så mycket gliringar från folk på Twitter. Här har vi några twittrare. Från folk på Twitter, inte från er. Men från andra som sa så här, haha, internet har ju funnits i 20 år. Haha, ska du köra från grunden? Och då sa jag, men googla, lätt. Ja, det kan ju ni testa också. Så surfar du, så börjar du surfa. Det finns så surfar du säkert, så surfar du. Men hur gör man när man börjar surfa? Hur gör man när man söker för att hitta på nätet? Hur fungerar internetbanken? Och det var det roliga. Även alla de experter som jag träffar dagligen, som då gjorde sig lite roliga över att jag gjorde en webbskola 1A från grunden 2010. När jag sa, absolut, det kanske är löjligt. Men berätta, hur blir man ett sökproffs? Hur googlar man på bästa sätt? Ja, alltså man... googlar. Typ. Och internetbanken, vad är det för skillnad med att ha dosa eller kod i mobilen? Ja, alltså just internetbanken. Alltså det är svårt. Men det är okej att det är det. Och ett trick är att vara ärlig med, precis som jag sa i början, att man inte kan allt. Och också att vi som lär ut erkänner att vi inte är världens bästa. Men vi vill bli och vi ska göra allt vi kan för att hjälpa till tillsammans. Tillsammans så ska vi bli digitala. Det är den ena grejen. Enkelt. Och den andra grejen är roligt. Helvete va? Webben måste bli roligare. Eller vi som lär ut. Det är ju faktiskt lustfyllt. Det är ju ett fantastiskt kommunikationsverktyg som vi själva har kontroll över. Det är inte som kontrollerar oss. Förutom att det finns massa ren humor på webben så finns det så mycket annat som är roligt när det gäller att kommunicera eller söka information eller annat. Och jag kan känna att man glömmer humorn så mycket när man jobbar med det här. Ja, hallå? Vill du ta det? Nej. Och vad pinsamt. Alla sitter nu med, och nej, har jag glömt att stänga av min. Humorn. Lusten. Det behövs bli roligare. Det var därför jag frågade om ni har skrattat idag. Man behöver skratta lite också. Man behöver skratta åt det man är rädd för, eller hur? Det är därför jag håller på med stand-up också. Därför att det går ihop så himla bra. Humor och teknik. Humor och webb. Kolla bara på vilka filmer och vad som sprids mest på nätet. YouTube-filmer, det är ju roliga grejer, eller hur? Det är det som sprids mest. Få in humor i era projekt och det ni gör. Men hur gör man det då? Det är lättare sagt än gjort. Nu ska jag ta några exempel som ni gärna får inspireras av. Och vissa har jag dragit väldigt långt. Och det som kan inte göra, men ni kanske kan få komma på någonting annat. Med hjälp av det här som jag berättar nu. Lilla gumman som jag nämnde, lillagumman.se, det är en teknikblogg för tjejer, har vi sagt. Den är ju egentligen för killar också. Hur många känner igen den? Räck upp en hand. Åh, vad bra! Vi har gjort vårt jobb. För att göra en lång historia kort. Jag startade den med en tjej för 4 år sedan nästan. För vi upptäckte att allt på nätet var så himla tråkigt och krångligt skrivet. När det gäller teknik, prylar och internet. Vi bestämde oss för att göra en roligare, mer enklare blogg. Som skrev om allt mellan himmel och jord. Och eftersom varken jag eller Johanna Ögren som jag startade med hade någon som helst kunskap i ämnet så sa vi, vad ska folk säga om vi två tjejer som inte kan något om teknik och internet startar en tekniksajt? Jo, de kommer antagligen säga, men lilla gumman, ska ni skriva om det? Och då sa vi, ja, men då heter vi det. Så då föddes lillagumman.se. Och vi tycker att det har blivit ett rätt fint namn. Det är lite så här, ja, man kan vara en liten gumma och trivas med det på något sätt. Ja, jag kan ersätta att jag inte kan allt, men jag är väldigt nyfiken på att lära mig. Och vi skriver om allt mellan himmel och jord. Och vi är 5 skribenter idag. Och vi är inga experter, men vi skriver utifrån användarperspektiv. Alltså hur vi upplever det, vi vanliga användare. Och vi fick väldigt många läsare direkt, alltså redan första veckan. Det var många, många som hade saknat det här, det märkte vi. Och framför allt så märkte vi att hälften som läser oss var killar.
Alla kan vara en liten gumma, va? Det är egentligen bara en myt det där, att, tror vi, att tjejer kan mindre än killar. Och Lilla gumman blev nu i höstas en bok också. Och där har vi tagit det här vidare. Det är en gör-det-själv-guide. Allt man behöver veta när det gäller teknik i hemmet. Och det var för vi upptäckte en gång till att de instruktionsböcker och det som finns, de är så svåra att läsa. Alltså ibland undrar man om de som har skrivit det här vet vad de pratar om. Men alltså, tänk bara på instruktionsböcker till prylar. Hur mycket har inte tekniken utvecklats på 10 år? Och hur mycket har instruktionsböcker utvecklats de senaste 50 åren? Ingenting. Nu klarar ju oftast killar sig. Eftersom ni inte kollar så ofta instruktionsböcker. Och jag brukar säga till tjejer, om ni ska gömma någonting någon gång, pengar eller telefonnummer till hemliga älskare och sådär, då ska ni lägga en instruktionsbok. För där kollar sällan killar. Och det är ju för att ni har det självförtroende som vi tjejer saknar lite grann. Det här att våga trycka tills det funkar, medan vi, ah nej, jag raderar hela internet. Jag var inte ens uppkopplad. Men vi upptäckte att förutom när vi var igång med bloggen, det här är en gratis blogg, bloggverktyg. Vi bloggar helt ideellt på fritiden. Det kostar oss ingenting, med heller inga annonser och så. Utan vi är helt bara drivs av passion. Och det var ett ledord också. Mer passion, mindre prestanda. Så Lilla gumman-boken, och den kom för att den tar in allt. Borra hål i betong, backa med släp. Men också med datorn, hur man bränner cd-skivor. Bränner ner ljudfiler på cd. Eller hur man får ut en cd som har fastnat i... Till exempel, den kom utav att jag hade en så pinsam skiva i som fastnade. Så jag vågade inte ta in den till datorstället, för jag skämde så mycket. Och så då lärde jag mig att göra det själv. Och nu undrar ni vad det var för skiva? Vi tar ingen gissningslek. Det var Lisa Ekdahl samlade Bossa Nova-klassiker. Den kände jag att jag inte kunde stå för. Den här webbskolan gör jag också då för... Det här kanske man kan göra. En rolig webbskola från grunden behöver ju inte vara i Sveriges största radioprogram. De finns kvar allihopa, de programmen. Man kan ladda ner dem som podd. De kan ni använda om ni vill. Och jag har också gjort en serie, som de sa, om sociala medier för Vetenskapsradion i P1. De är ju lite mer för folk som är lite mer intresserade. De fokuserar på nätkultur snarare än tekniken. Alltså vi har pratat om döden på nätet, om kärlek på nätet, om att vara gammal på nätet, att vara ung på nätet, om sexualitet på nätet. Alltså vi har pratat om vad händer med våra mänskliga relationer när de kommer ut i det digitala. Det är också jätteintressant. Alla de ligger kvar på Sveriges Radio, på Vetenskapsradion, på nätet heter de. Jag är med och förklarar enkelt och roligt i en mängd olika program nu. Det har blivit mitt signum. Att vara en liten gumma. Och jag får nästan alltid fråga, men du då? Kan du allt då? Gör du aldrig fel då? Läste ni om den här killen som följde sin GPS ner i en sjö? Det stod i Expressen. Det kunde varit jag, kan man säga. Alltså någon som ute kör, GPSen säger, där är en genväg, kört rakt ner. Och sen ringt Expressen och ställt upp på bild. Här pratar jag i plus, här pratar jag om läsplattor. Men egentligen, vad ska man med en läsplatta till? Nej men gud, det kan vi inte säga. Det är årets julklapp enligt elektronikbranschen. Jo, det kan jag visst det, för jag fattar inte vad jag ska ha den till. Jag vet att jag börjar få ont om tid. Och jag gör samma sak i TV4. Humor och vad enkelt. Och jag tar varje tillfälle att försöka skämta till det lite när det gäller de här sakerna. Jag skämtar till och med om internet och teknik väldigt mycket på scenen när jag jobbar som stand-up-komiker också. Och jag sitter nu mer i Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin i deras näringslivsråd. Och nu i hösta för ett år sedan så fick jag vara i slottet och representera IVA. För då har de en sån här... Jag är så skarpaste hjärnor, ni ser att det står där, va? Vill bara att ni ser det. Nej, men de behövde lätta upp det här, va? Alla akademier samlas och man ska prata om vetenskap och framtid. Men det blir för tungt. Det blir för tungt, det blir för svårförstått. Det är jätteintressant, det är absolut inte det. Men det behöver lättas upp lite också, va?
Det här är ett annat projekt som vi gör med lilla gumman. Väldigt enkelt. En timme med mamma. Vi ska utveckla den till en timme med pappa. Eller en app med papp eller något sånt där. Det handlar om att vi på alla hjärtas dag, heter på morsdag, uppmuntrar alla tjejer att ge en timmes digital utlärningstid med sin mamma. En timme med mamma. Det här kan man hitta på vad som helst, eller hur? Man kan göra en timme med kött. Nej, det låter konstigt. Och så säger jag till alla att, som är rädda, och som jag vill säga till er också. Internet är som ett smörgåsbord. Man ska inte äta alla rätter, för då mår man illa. Kräks, det har jag testat. Utan man ska välja de delar som man själv tycker är bra. Och det här är viktigt att säga om man vill bjuda in till alla möjliga. Till middag för den digitala gemenskapen. Oj, vad fint det var. Ska jag sätta punkt där? Ja, det gör jag. Jag pratar för mycket. Så, inte alls. Hetas på nätet just nu. Alla människor som är där. Jag får alltid den frågan. Men okej, vad är hetast då? Jo, det är alla vi som är där. Och ju fler vi är, desto roligare blir det. Och så glöm inte humorn. Där sätter jag stopp. Tack snälla Karin. Först vill jag fråga publiken, har ni några frågor till Karin? Spontant, annars har jag en i bakfickan här. Ni kan få den här presentationen sen. Och där har jag några knep och tips för man själv ska börja om man vill jobba med det här. Mm. Och man kan naturligtvis hyra in mig. Mm. Så att jag kommer uppträda. Det jag vet att du är ofta ute på bibliotek. Ja. Vad gör du där? Jag lånar böcker. Många från biblioteken här. Nej, jag har varit ute och pratat med Östergötlands länsbibliotek. Ja. Visst är det några av er här idag? Ja. Var jag bra? Ja. Nej, men där har jag pratat lite och inspirerat dem. Pratat just om det här med hur man kan våga sig på både själv som pedagog eller när man jobbar. Mm. Och så har jag också pratat om vad ens nya roll är. Mm. När alla kan göra allt och söka allt och sådär. Mm. Och det hoppade jag över lite här, men det handlar ju om digital kuratering. Det finns inte något riktigt bra ord. Men vi som blir duktiga på att hitta in på nätet och sålla på nätet, det är ju framtiden för oss. Vi kommer jobba som kuratorer, alltså redaktörer. Och där har ju bibliotekspersonalen en enormt viktig roll att hjälpa folk att sovra och välja sillen på bordet, till exempel. Mm. Mm. Jag vill passa på att nämna också att på digidel.se så kan man ju lägga upp utbildningsmaterial. Ja. Ja, och det finns gott om det och det har fått väldigt mycket positiva reaktioner. Så att där finns det verkligen en guldgruva. Jag kan lägga upp på webben, det hade jag inte tänkt på. Exakt. Då ska vi se, har vi någon fråga till Karin innan vi går vidare? Där har vi en fråga. På vilket sätt skulle vi få tillgång till den här presentationen? Ja, jag kan lägga upp den alltså på Digidel. Ja, det ska vi göra. Linda kommer att samla presentationerna. Så går man in på digidel.se så kan man... Ja, ja. Vi pratar lite snart. Kan dröja ett par dagar, men de kommer ligga där snart. Just det. Mm. Sen måste jag bara avslutningsvis fråga. Mm. Vad skulle det blå laget säga om den här frågan? Ja, jag skulle säga... Stäng ner internet, det är för dyrt. Och jag är inte mig själv i blå laget i parlamentet, utan jag är en... överklasskärring. Jag förstår det. Mm. Ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack snälla. Tack. Tack, Karin. Bit choklad på vägen.